Vem ska det vara? Jag står här så länge. Hello. Så ser vi från Skånestons. Do you like bees? Vad hände där? Oh my god! Det kommer demoner och typ... Ja, de är roliga. Jag dog, för ni vet. För varför då? Till... Var dog du för? För att vattnet inte kom till dig fort. Jag gömmer mig här så länge. Jag dödar den. We're right there. Yep. Ja, du kommer ju landa mjukt. Men nu rinner ju vattnet ut på sidan, hörru. Inte. Nu är frågan. Hörru. Vi blir av med vattnet här. Ah! Vi blir av med mig också. Kolla fastigheten på mig när jag kommer. Och där kom vattnet. Kommer du jättefort, Per? Är du säker på att du ska skryta om det? Vadå? Att du kommer jättefort. Ja, men du. Titta. Nej, men inte stänga för där. Jo, det blir jättebra. Vi har ju luft här nere ju. La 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 la. Behöver ett vatten torkt över. Varför det? Vi har ju vatten, vi har ju luft här. Jo, men så blir det extra vatten som vi har i reserv som inte följer med oss ner när vi gräver. Vart tar det här vattnet vägen då? Det rinner ju bara väck någonstans. Men det är ett hål bredvid som inte ska stå. Ja, men det försvinner ju bort åt höger någonstans. Ingen vet riktigt exakt var. Det kommer ju hur mycket vatten som helst ändå. Ja, men jag måste kolla vart det tar vägen. Hallå? Men det rinner ju ner här på lavan. Ah! Oh, shit. Men det är bra, då har vi extra vatten sen. Oh! Det är sådana där konstiga väggar där nere. Konstiga väggar? Är det hell? Är vi framme nu? Mm. Jag antar att det är hell. Därför är det inte så jävla här. Varför kommer inte upp för? Kan de komma hit och lysa? Kan de komma hit och lysa? Jag håller på att dör. Ja, det är för du har obsidian. Ja, det är obsidian ovanför dig. Ja, ser du? Och det är lava! Jag har bara 10 kvar. Renar du? Ja, kolla hur mycket liv jag har. Ja, jag såg att det inte var så mycket. Jag blev lite orolig där. Jag har... stora healing potions. Ja, det är lugnt, det gör man. Ja, vattnet försvann iväg ganska långt, men det gör inget. Diamonds! Det är nu nere i helvete. Woo! Vi har hittat diamonds. Snabbt. Vill vi ha så här mycket vatten? Ja, hittat diamanter! Härligt. Mm-hmm. Åh, nyckelstål. Ja, just det, jag kan gräva nu igen. Jag bara, lalala. Akta där nu, för det kommer lava. Nu är vi på hellevel. Nu kommer vattnet typ evaporera. Det är inte super. Va? Kommer det? Vi grävar till höger så vi får lite luft här. Ja, tack! Kommer typ inget... Jaha, jag använder fel. Jag använder harpoon i sättet. Det är bra. Okej, här är det spännande. Jag tror inte vi behöver bygga vår elevator djupare. Men vi kanske ska draina ut lite. Vadå? Finns det liksom... Oj. Ah! Finns det liksom en gräns på hur mycket man behöver? En helvete till. Och kolla värsta demonen där borta. Roligt. Det här är så här tecken på att man är i hell. Demoner och grejer. Helvete goes to hell, you know. Så, vill vi gå. Ska vi en laddningspunkt här då? Ja, det blir sin skitbra. Bygg ett snyggt hål här bara. Ett snyggt hål. Ja, men så att vi har kvar vatten. Ja, men typ det där blir jättebra. Jag tror inte att jag är byggd för att överleva heller. Men... alltså det är massa eld där nere. Jag är inte riktigt säker på att... Nu är inte jag säker på att jag litar på er. Så att, ah!
Jag är inte säker på någonting här. Kommer jag att bygga extra. Hur kan det komma sig att det inte kommer något vatten hit där jag är? Skumt. För vatten försvinner när man är i häll. Alltså det är så här, försvinner. Du kommer inte fylla häll med vatten. Vi är för långt ner. Men is då? Vi är för långt ner för att våran grej ska fungera. Jaha, attans. Ja, det har de ändrat på. Jaha, så nu är vårt vatten borta. Så man måste ha det precis som man fick gränsen. Men det gör inte mig något. Tror ni att det är lava där nere? Ja, det är det. Ja. Men där till höger är det något litet hus eller så. Så vi skulle egentligen haft slutet här, där du är nu? Ja, hallå? Precis. Men om vi bygger ett slut typ här, så har vi vatten att skicka på. Oh, shit! Jag kommer antagligen dö. Och så har du byggde precis ovanför den här lilla lavagrejen som du har. Oh, shit! Pommes frites här! Och så gräver vi ut till vänster bara. Okej. Okay. Jag, jag har gjort jättesmarta saker nu bara så ni vet. Ja, den gränsen är precis här så jag bygger lite här. Men fan, jag kommer inte. Nej, jag gör så här, jag bygger precis här faktiskt. Du. Vi hade ingenting sparat utav det jag har kört ner, eller hur? Jo, lite. Jag har hittat ett hus här typ. Det är precis ovanför häll. Det borde gå. Ja, men ja, bygg ut ett rätt håll. Demonerna dödade mig. You were slain. Men alltså det kan vara ganska okej att bli dödad av en demon kan jag tycka. Ha! Vi har byggt en perfect elevator on the first try. Awesome! Men det är bara gör jag? Vi är awesome. Quick stack. Sten i vägen. Alltså jag är lite gapig. Jag gillar inte den sidan av mig. Man blir lätt det av det här spelet, tror jag. Du, Johanna, vet du en kul grej bara? Vadå? Jag jobbade idag med Pierre. Ja. Och jag var lite seg, så att han erbjöd sig att ta telefon, så jag körde e-posten. Okej. Okay. Så jag svarade inte på ett enda samtal en dag. Okej. Okay. Tror du aldrig kommer bry sig om det? Om du har en bra förklaring så tror jag inte han blir... Ja, han tog alla samtal och jag tog alla mejlen. Mm. Varför bygger du rakt ner för? För den som är där uppe i stan, som inte längre är kvar. Har ni gått upp eller vadå? Jag har gjort såhär trä grejer. Men det kan man göra här också. Det kan man alltid göra. Ja, man har trä. Ja, jag har trä. Ja, men då så. Bygg lite såhär trä grejer. Ja, jag bygger det. Har ni byggt en ny elevator här? Så kan jag bygga det där. Ja, men eller så kan jag bygga det själv om du vill. Kan man hoppa ner här? Ja. Jag har inte byggt klart. Du kan sånt. För att jag var ju nedanför det där hålet. Nu kommer jag ju inte ner på samma ställe. Nej. Nu har man en elevator där man kommer ner. Och sen härifrån får man sen gå ner till... Åh, vad jobbigt. Jag var ju där till höger. Får jag gå ut här? Ja. Min demoner, varsågod. Nej. Oj, nu är jag någon form av darkness. Decreased light vision. Ja, oj då. Så går det. Det här är så himla långsamt. Jag har kommit fram till att helvetet är ett farligt ställe. Okej, okay. Kamikaze! Okej, okay. Det gick bra. Från vi behöver obsidian skall. Ja, titta här. Jag har min på mig. Vad är det här för något? Fick jag den? Ge mig en Hellforge. Det är ju lava där nere. Vad är det här för någonting? Guys? There's stuff flying my way! Ah! Är det stuff? Jävla helvete. Okej, jag dog nästan också. Men vi låtsas som att det inte var så. Jag kommer inte upp här. Hallå, hur kan jag inte komma upp? Vill ni inte ska bygga mer plattformar? Jag tror att jag kan göra så här. Ah! Oj!
Gud vad du flåsar, Per. Ja. Thank you. Ah! Ah, jag, man kan till och med simma i lava, men det gör lite ont. Man kan vara... Man kan dö. Gud, det här är så läskigt. Men åh, nu måste jag ju gå ner igen. Försöker hoppa ner, men jag vågar inte riktigt. Så jag låter bli. Ah, vad jag har plockat upp? En Hellforge. Ah! Ja, det var min. Sätt den i huset. Ska jag sätta den i huset? Det får inte plats här. Vem har byggt ett badkar? Jag. Vad fint. Sätt den inte i badrummet. Jag håller på att försöka farma här nere, men det går inte så bra. Nu flåser du sådär igen. Har du Darth Vader på besök, eller? Jag tänker på dig. Har du blundat nu igen? Alltså, det är ju rätt kul att åka ner så här. Okej, jag måste kunna ta healing potion. De har gjort en förändring också på... Oj, det är värsta trappen här. Ja, nu är det lättare att gå här. Fint. I'm decorating hell. Decorating hell, okej. Okay. Interesting hobby you got there. Someone's got to do it. It's a dirty job. Så, nu har jag 44. Det var lite konstigt. Ah! De puttar ju på en, de här. Vi förstärker vårt lilla hål här med vatten så att inte någon råkar hamra igenom ett slag och sen så har vi inget vatten kvar. Ah, mother's smart! Ah! Shit, vilken orm som är här! Ja. OMG! Ah! Shit, på fisk! Man verkligen säger orm! Ah! Ja! Ja, han är rolig. Ja, jättekul. Det är jättespännande. Utav varje sten jag tar nu så blir det... Ja, ah, var är han? Jag dödade han. Har du dödat han? Ja. Är det säkert? Du menar att om jag går här så kommer han inte komma tillbaka? Ah! Lava. Nej, för varje sten du tar sönder här nere nu, utav de som är så bra att ha, så blir det lava. What? Hur ska... Yes. Man behöver såna här speciella... Vad säger du för något? Nej, guys, I might have broken the elevator. Nej. There's slimes in it. Är det slime? Det är bara slime, det är inget farligt. Vart är mitt... Aj, min invincible så att... Hon placerar den säkert inte. Nej, gjorde hon det. Vadå, vad har jag gjort för något? En hellforge, vår hellforge. Jo, men jo, jag har placerat den i ett rum till höger. Bra. Jättebäst, ska vi ta och hämta... Det där. Jag vågar inte gå ner längre, för jag vill inte dö. Den är så smart. Tog jag med mig något ätbart? Nej. Jag har massa healing potions som du har. Oh, jag har fire blossoms. Mm, de är bra. Ja. Man kan göra potions så att man tål typ eld eller lava. What did it? Oj, det är inte så bra att äta och prata samtidigt. Då kan man hacka de här stenarna vi behöver. I see. Vad är det för stenar vi behöver? Hell ore eller någonting. Aha. Ah! Nu är det en sån där orm igen. Jag kom tillbaka då. Okej. Okay. Känner mig relativt säker. Vad ni tycker. Det enda som är jobbigt är att slimes kan klättra i trappor. Aha. Ah! Oh shit. Okej, vi behöver jag tänkte göra shadow utrustning till er, men då behöver vi ha massa demonite bars, det vill säga ta massa bossar. Ja. Okay. Och sen behöver vi shadow scale då. Ja, men det har jag typ hur mycket som helst. Men fan, kan man göra obsidian då? Det är så jäkla smart.
Man behöver det för att göra de här hellbar. De kommer säkert bli arg på mig för att jag gjorde sådär också. Obsidian. Ja, okej. Okay. Obsidian och Hellstone gör Hellstone bar. Så var det. Jag tyckte precis att det var det jag försökte säga, men jag vet inte hur bra mening. Nej, men jag sitter och repeterar för jag läser det samtidigt. Tycker du att vi ska dö och komma upp, eller? Jag tänker inte dö. Det är du. Där. Du verkar ha fullt liv i alla fall, för att kunna få vissa andra. Alltså, jag har en sån här regenerating-grej, men det verkar ju hjälpa föga. Oh, shit. Det är inte så bra att klia sig på näsan precis när ormen kommer. Aha, du. Det är jättebra om vi kan skaffa lite Fire Blossom och Waterleaf. Jag sa ju det. Okej, jag kommer dö för att jag försöker simma i lava. We're the likes to play in magma. Jag bara såg ditt liv tycka ner. Och han puttade ner mig i lavan, den himla ormen. Jag vill gå och lägga mig, tjejer. Va? Nej. Men det är ju lördag. Jag jobbar imorgon. Jaha, jobbar du helg? Ja. Vad jobbigt. Ja just det, för du var inte barnen, så var det. Det är därför inte vi kunde åka till London den här helgen till exempel. Exempelvis. Vad är det här? Kan man göra saker? Just det, här är det. Find it scatters. Ett hjärta. What? Mine. Hello. Hello. Do you like bees? Alltså det bästa repliken ever. Kan man inte säga smälta ner typ copper sword och grejer så man får det tillbaks? Nej. Det skulle vara skitnice om man kunde det. Vi säljer kanske. 19 hellstone fick jag ihop på den där resan. Härligt. Browse shop. Did you say gold? Vänta. Tvingade han mig precis att köpa tillbaks någonting som jag råkade bli... Nej. Där är den! Stjärnorna? Min breathing... Jaha. Grej. Breathing reed. Ja, den, jag la in den i inventoriet där, ja. Men... Inte den som du hade förut. Nej. Den är spårlöst försvunnen, förstår du? En stjärna! Öppna dörren då! Oh. Ja, det fanns en stjärna. Jaha, det flög ner en stjärna. Yes. Men, någon har gjort någon smart konstruktion här. Jag har tydligen obsidian ore. Vart har vi såna här fina stenar och sånt? Här nere. Toppas av en tyster och sånt. Men! Det här är ju min lägenhet. Vi raidar din lägenhet. Ah! Det är tjockis i vägen för kisterna. Ah! Jag som tänkte att jag skulle fixa lite ordning här nu. Ni får ha lite ordning ni. Jag ska ta och lämna upp en staty på det här på taket. Japp. Okej. Så... Put statue on floor. Thank you. Nu tänker jag bygga läder här. Ja, en. Oh, läder? Ja, från Rotten Shop kan man göra läder. Okej. Okay. Det är de man fick av de där fulingarna där borta. Mm. Men vad är det man ska ge i altaret då? Har inte det Rotten Shop full? Vad heter det? För vadå? Eye of Cthulhu. Ingen aning. Cthulhu heter han väl? Ja. Och så behöver man... Men jag vet att man behöver typ 10 linser. Ska se. Eller något åt det hållet. Demon Altars. Ja. Rotten Chunk of Vile Powder. För att få Worm Food som man sen lägger där. Jaha, det var så man kunde kalla det. Sex, lägger man i 6 linser så får man suspicious looking eyes som man kan klicka på och få fram. Ja, nej, jag har inte sett den delen med ormen till, så då hade vi båda. Jag kan gärna packa ihop det idag, eller gärna ju hela ord, men jag är lite så, behöver lite tid. Ja. Det kanske är lagom så här nu när vi är alla här uppe liksom.
Ja. Ja, sluta. Och så behöver vi inte typ slumma ur mer. It's been fun, skulle jag säga. Alltså, jag vill gärna ha stjärnor. Men det... Jag har 4 stycken. Ja, just det, du har ju ingen stjärna, va? Alltså ingen Nej. Mana. Alltså en mana behöver du ju ha. Magic mirror. Men alltså, har jag verkligen bara 4 stjärnor? Eller har jag lagt ifrån mig någon annanstans? Men alltså, jag fattar inte vad de där stjärnorna tog vägen för. Det känns ju som att någon käkade upp dem. Eller så. Det har hänt förr. Nu ska vi se. Där hade jag 4 till. Då har jag 8. Har du några stjärnor alls? Jag? Ja. Nej. What? Jag har typ tömt hela min inventory nu åt er. Så att... Det finns 2 kistor. Oj, tjejer. Jag måste säga godnatt nu. Okej. Okay. Natti, natti. Lätt natt och kramis här. Där. Nu ska jag spara alla mina pengar. Jag går och kollar om jag har 2 kistorna här. Du lägger jag på, där. Hej då, Per. Jag tycker vi demolerar det här huset. The fun way. What? Mitt fina hus? Det är ingen som bor här. Jaha. Vill du ha statyerna här? Jag vet inte, jag satte dem här. För det var så många andra statyer här. Men vi kan ju sätta dem på taket på det stora huset. Ja. Det på något sätt, men på något sätt så känner jag mig lite skyddad av att det liksom står ett hus där som fienden måste gå rakt igenom eftersom vi alltid har dörrarna öppna. Men det kan de ju göra ändå. Gå rakt igenom, ja. Ja. Jo. Vad fasen, nu är det fullt med statyer här. Ska man behöva... Ska vi se, så där. Ställer till 2 kister här. Nej! Jag behöver en ny hammare. Vadå då? Jag har en sån gammal hammare. Den är långsam. Easy. Vad är det för färg på din hammare? Höll jag på att säga. Det är en trä. Aha, ja, det är inte så bra. Mm. Nu har jag en för många här. Statyer. Eller jag har bara en. Jo, jag har en staty. Varför ska man ha så mycket statyer? Vad ska man göra med de här? Man kan typ... Under rätt omständigheter så kan de börja spåna grejer och då kan man forma dem. Vad gjorde du med min bänk? Jag flyttar på den ett steg, okej? Okay? Aha, okej. Okay. Det är mycket viktigt att det finns en bänk på taket så att ja. Man kan sitta här och titta på stjärnorna på natten. Så, titta. Okej. Okay. Får du använda bänken? Nej, det gör ju inte det. Jag vill att man skulle kunna göra det för jag vill sitta här och titta på stjärnorna. Men det ville sig inte. Nu vill jag hitta en Sky Island, men jag orkar inte. Då kommer vi aldrig härifrån. Nej. Funnies. Men, här. Okej, okay. Om du liksom... Nu ska vi se. Ja, jag tror jag gav dem till dig nu. Eller så försvann det just 8 till stjärnor. Jag vet inte. Nej, jag har inga stjärnor. Really? Men de ligger inte i den här trash-grejen på dig nu. Vad är vilken trash? Det är en ruta som är under alla andra rutor. Ja, den är tom. Okej. Hur många stjärnor försökte du ge mig? 8. Mm. Nej, jag har inte... Alltså, seriöst? De bara försvann? Du får kolla videon sen. Nej! Våran zombiefälla är farlig. Jag har fastnat i zombiefällan. Gud, så irriterande. Ja. Åh, nu är det fullt med fjolliga kaniner där ute och en guide. I am here to give you advice. Alltså, varför bygger vi inte en djupare hål här? Så vi har en sån zombiefälla. Men för att vi är hårda människor som klarar av lite zombies. Jag dödade en kanin, förlåt. Oh no, så han ligger alldeles platt och trasig. Titta. Okej. Men hur länge ska det vara dag? Det blev ju bäst. Jag får gå upp och kolla klockan. Ja, just det, jag har ju en klocka i mitt rum ju.
Man kan göra en toalett. Behöver vi det? Men nu ramlar ju kaninen ner i hålet. Ja. Just då får du inte in ogyran. Men det ser så synd om, alltså nu är jag trött. Nu har jag börjat tycka synd om kaninerna. Jag kan typ inte crafta någonting. Nej, för jag har inga grejer. Nej, alltså det bästa är när man lägger ifrån sig allting för att slippa bära runt det och sen bara men jag ska ju typ gå och crafta lite och så bara går man dit och bara nej, varför går det inte? Jag kan inte göra någonting. Vadå? Men ska vi säga godnatt för idag? Ja, det kan vi göra. Det är ju ganska sent faktiskt. Ja, så får vi fortsätta en annan gång. Ja, men det var väldigt trevligt. Ja, det var lite kul. Även om det tog ett tag. Ja, alltså, men nu har vi ju liksom Highway to Hell där nere. Så, ifall vi vill. Ja, men du får ha det så bra. Samma. Så här, men för, ja, just det, så kommer jag på så här. Vi måste ju hoppa ut ur både Skype och spelet. Ja, tack för att jag fick komma. Ja, det var roligt. Yes. Okay. Ja, hej då.